för er som läser årskurs 2 så är det nu hög tid att söka sig till det här kandidatåret eller påbyggnadsåret i datavetenskap för er som vill läsa vidare mot en kandidatexamen. Och så här dags om året så får jag också ganska mycket frågor kring det här. Så jag tänkte dra igenom en kort liten introduktion till vad det här kandidatåret innebär och vilka kurser man kan läsa vid kandidatåret. Och ge en liten kort presentation till de här. Först av allt så vill jag också säga att det här kandidatåret är inte som så att det bara är ni som nu är aktiva studenter i till exempel webbprogrammerarprogrammet som kommer att läsa det här kandidatåret, utan kandidatåret är ett sådant år som där vi får in studenter från andra lärosäten som kan ha läst en liknande utbildning som vårt webbprogrammerarprogram. Man har kanske läst vid Uppsala universitet, Blekinge tekniska högskola eller Mittuniversitetet. Och där det kanske inte finns den här påbyggnadsutbildningen, och så söker man sig hit för att läsa påbyggnadsutbildningen. Påbyggnadsutbildningen kan man läsa på både campus och distans, så att vi har alltså ett ganska brett spektrum av studenter och också Växjö-studenter med då, som läser till exempel programvaruteknik som kommer att läsa vissa av de här kurserna som är på det här året. Så att det är en kompott av studenter från olika lärosäten, olika bakgrund som läser det här året. Och det handlar ju egentligen om att har man en tvåårig examen så har man en högskoleexamen. Och nu gäller det att ta upp det här ett trappsteg till det man då kallar en kandidatexamen, som är en examen med lite högre vetenskaplig grund som också öppnar upp för att läsa magister- eller masterstudier ovanpå då på avancerad nivå som man kallar det, för att efter det kanske ta steget vidare och till och med gå en forskarutbildning. Men det är till steget en bit. Men kandidatutbildningen är det första steget i den här trappan, och man kan väl säga att från att årskurs 1 och årskurs 2 kanske ändå har varit relativt praktiskt inriktade, så är årskurs 3 lite mer teoretiskt inriktat och fokusera på extra på de mål som vi har i högskoleförordningen vad det gäller kandidatexamen. Vi kommer återkomma till det. Jag har sagt samman en sida. Nu ska jag säga direkt att det inte är jag som är programansvarig för det tredje året, utan det är Jesper Andersson. Han hade dock inte riktigt möjlighet att komma hit idag när jag spelar in det här, så att jag kör det här själv. Men om ni har några frågor kring det här så ska ni inte höra av er till mig, utan ni ska höra av er till Jesper Andersson, och mejladressen har ni längst ner på den här sidan så att ni hittar det. Om vi börjar i ändan av att ni ska då söka det här. För påbyggnadsutbildningen, det är ingenting som man blir automatiskt antagen till, utan man måste söka det här aktivt. Och söka det här, det gör man via antagning.se. Så man går in på antagning.se och så söker man på påbyggnadsutbildning i datavetenskap vid LNU. Och då bör den här utbildningen dyka upp. Och så ser man till och söker den senast sista ansökningsdagen. 2017 så är det här den 18 april. Om jag återanvänder den här informationen även 2018 så får ni själva kolla vilket datum som gäller. Men en tumregel är väl att söka innan 15 april, för det är aldrig tidigare än 15 april. Men det beror lite på hur helgerna ligger. Och vi kan börja med att titta då, när man söker in så kräver vi ju viss förkunskaper. Och det här baserar sig på vad man sen kommer att få för examen. Den här kandidatexamen har vissa krav, och de kraven ser vi här. Kravet är för det första att man läser 180 högskolepoäng med viss inriktning, var minst 90 högskolepoäng ska vara inom en successiv fördjupning i datavetenskap. Så att 90 HP totalt av de här 180 måste alltså vara datavetenskap. Har ni läst webbprogrammerare hos oss så kommer ni att uppfylla det där med råge, för ni har väldigt mycket datavetenskap. Därmed så är det lite värre med det här kravet som kommer lite längre ner, om 30 HP i andra kurser, men jag återkommer till det. Av de här 180 HP så ska 15 högskolepoäng vara ett examensarbete inom datavetenskap. Och det finns ju därför med ett examensarbete här. Och det där 15 HP, det läser man på halvfart under hela vårterminen. Så att höstterminen kurser, vårterminen läser man halvfart exjobb tillsammans med två kurser också då. Och examensarbetet måste man absolut göra för att kunna ta ut en examen.
För er som har läst webbprogrammerare så har vi ju kört det självständiga arbetet i årskurs 2 nu då. Och det kan ni ju se lite som en repetition, eller en liten övning inför det här lite större examensarbetet där vi går igenom den vetenskapliga skrivandet och hur man strukturerar en vetenskaplig rapport. Sen finns det någonting som heter lokal examensordning. Lokal examensordning, inga nationella bestämmelser. De här två, 180 HP med inriktning och 15 HP examensarbete, det är enligt högskoleförordningen. Så att det här är ju alltså ett nationellt krav. Så här måste det se ut om man ska få en kandidatexamen. På LNU har man någonting som heter en lokal examensordning. Och där finns det lite extra regler. Så att det är faktiskt lite värre att ta ut en kandidatexamen vid Linnéuniversitetet än vad det är då enligt de nationella riktlinjerna. Och vi har ett krav också på att minst 30 högskolepoäng ska utföras av kurser utanför huvudområdet. Utgöras av kurser utanför huvudområdet. Ni ska alltså ha 30 högskolepoäng som inte är datavetenskap, kort och gott. För er som har läst webbprogrammerare så vet ni att i årskurs 1 hade ni en kurs som hette webbteknik 1. Den var medieteknik. Ni hade en kurs som hette grafiska verktyg, också medieteknik. Det betyder att ni har 15 HP om ni har följt vår studieplan. Så har ni 15 högskolepoäng redan då som utanför ämnet. Men ni behöver alltså ytterligare 15 under det här tredje året för att nå upp i det här kravet. De här skulle man då kunna tänka sig är kurser som ni redan har läst vid andra lärosäten eller läst som sommarkurser eller någonting. Eller ni kanske hade en examen i filosofi eller statsvetenskap eller någonting innan ni började läsa programmering. Och då går det alldeles utmärkt att återanvända kurser från den examen och ta in för att uppnå det här kravet. Då. Har ni inte läst någonting innan så återkommer jag till hur ni ska göra. Ni har också en länk till den lokala examensordningen där ni kan läsa mer. Det jag ska säga är också vad den här leder fram till för examen. Så är det en filosofiekandidatexamen i datavetenskap. Det är den officiella titeln man får efter den här utbildningen. När ni söker in då så har vi förkunskaper. Förkunskaperna för att eller bli antagen till det här året är 120 HP kurser varav, och det borde jag veta, nu ska vi se här, kan jag få upp den här, kan ni klicka in på officiella sidan för den här och sen kan ni titta på utbildningsplanen så jag öppnar den. Och här ser vi det. Just det, 120 HP varav minst 60 högskolepoäng ska vara inom datavetenskap. Så ni måste ha 120 HP totalt varav minst 60 i datavetenskap. Det där motsvarar faktiskt hela årskurs 1 och 2 om ni har läst webbprogrammerare. Och där är det som så att ni söker in. Om ni inte skulle vara klar med allting, jag menar, ni kan ju få någon rest här i självständiga arbetet eller ha någon liten del efter er, så kommer ni med största sannolikhet att bli antagna med villkor och sen så får vi lösa det efterhand då och se vad ni har för bitar klara. Om det bara är någon labb här och där så går det säkert att lösa. Men grundregeln är väl att försöka ha så mycket klart som möjligt. Se lite sommaren som en deadline för när att få klart de här sakerna ni kanske har släpande efter i den där labben eller någon munta eller något sånt där som ligger. Så se till att ta tillfället i akt nu. Givetvis om ni får någon komplettering på exjobbet som vi inte hinner titta på här så bör det inte ställa till det för er. Men man bör alltså i princip vara klar med utbildningen så långt. Hoppa tillbaka dit. Då kommer vi till kursupplägget lite kort. Kanske ska jag göra det lite större så syns det bättre. Och då börjar vi läsa period 1. Då har vi en kurs som heter 2DV600 programvaruteknisk översiktskurs som är en obligatorisk kurs. Det här är en lite överbryggningskurs brukar vi kalla den. En nivåutjämnare där man tittar på de objektorienterade koncepten återigen som säkert många av er är ganska vana vid nu. Vi tittar på algoritm och datastrukturer och algoritmanalys. Viss testning kommer in i den här också. Det här syftar liksom till att jämna ut nivåer för alla som läser den här tredje året att man är på samma nivå. Det kan ju vara som så att studenter i Växjö har haft en lite större fokus
på algoritm och datastrukturer kanske, medan man i Kalmar har vi haft en lite mer praktisk inriktning mot programmering och kanske inte ens objektorienterad programmering i många fall, utan kanske mer åt den funktionella programmeringen. Så att ni kommer nog känna att ni känner er bekant med många av begreppen i den här kursen. Men tidigare studenter vittnar också om att det är ganska mycket nytt. Det är lite kluriga uppgifter, man får jobba lite på de algoritmer som presenteras och sådär. Så att jag tror att den kommer ni ha stor nytta av, oavsett var ni kommer ifrån. Här har vi också en lucka i läsbordet. Kurs i annat ämne, 7,5 HP, som du själv ansöker om via antagning.se. Och här är då alltså, om du inte har någon kursen tidigare som du kan räkna in i din examen i ett annat ämne, så behöver du här hitta en kurs och ansöka. Det kan vara en kurs på distans, det kan vara en kurs på campus i Kalmar. Det viktiga är att det inte är inom datavetenskap. Och till datavetenskap så kan vi nog säga att vi räknar programvaruteknik och datateknik också. Så att ligger det inom den sfären så räknas det inte. Men hittar du medieteknik, informatik, medieproduktion eller någonting annat, så är det helt okej att räkna in den kursen i examen här sen. Men du behöver alltså själv söka den här kursen, och det gör man också samtidigt som man söker programmet, samma deadline. Missa inte det. Läsbo 2, den här nya kursen Web Intelligence med Johan Hagelbäck, som fokuserar på olika typer av självlärande system, tittar på rekommendationssystem på webben, till exempel webbshoppar som där man kan få rekommendationer av beroende på tidigare köp och sådana här saker. Titta på algoritmer för det, misstänker vi kommer in, eller man kommer in på viss AI med neurala nät och sådär. Och den matte som man eventuellt behöver till det här också kommer att presenteras under kursens gång. Så att det är en väldigt spännande kurs. Praktisk agil systemutveckling tror jag i många fall, det är 2DV612, att ni kan se lite som en projektkurs. Jag för mig att den bedrivs i projektform, men syftar till att kanske fokusera mer på Scrum än vad vi har gjort tidigare i utbildningen. Även om vi har haft ett agilt arbetssätt så kanske vi inte har tittat på just Scrum som metodik. Man fokuserar mycket på utvecklingsmiljöer, sätta upp testmiljöer. Jobba med, om man vill, sätta upp kontinuerlig leverans och de här bitarna. Så relativt praktiskt inriktad systemutvecklingskurs som jag tror går i projektform. Läs på 3, då drar examensarbetet igång på halvfart, som sagt, kandidatnivå. Det är också ett obligatorisk kurs, så den måste ni läsa, och den har ju vissa förkunskapskrav som jag tror inte ska vara några större problem att uppfylla. Bland annat ska ni ha 2 kurser på G2F-nivå, alltså fortsättningsnivå. Alla 2DV-kurserna här är ju det, och har ni läst webbprogrammerare så har ni också läst en databasteknikkurs och testkursen som är på 2DV-nivå, så att ni bör uppfylla de kraven utan problem. Kommer ni från ett annat lärosäte så får ni ju bara vara med på att om ni inte har läst några 2DV-kurser tidigare så behöver ni de här 2 för att kunna, eller någon, den och någon av de här 2 för att kunna bli behörig till examensarbetet här så småningom. Programvaruarkitektur, för er som läst arkitektur för webbapplikationer med mig och Mats så kommer ni kanske känna igen en viss del, men här tar man upp det ytterligare ett steg och pratar, kanske teoretiserar det här ännu mer än vad vi gjorde i den kursen. Och prata om det här på ett väldigt, väldigt övergripande nivå. Just för att ta de här arkitekturella besluten när det kommer till systemutveckling och applikationsutveckling. Vilka liksom, arkitekturer lämpar sig för vilken typ av applikationer på en övergripande nivå. Inte bara riktat till webbapplikationer då. I sista läsperioden fortsätter examensarbetet och vi lägger in en kurs i entreprenörskap och grundläggande affärsutveckling tillsammans med Ekonomihögskolan. Och entreprenörskap är ju ett av ledorden för Linnéuniversitetet, och här kommer det då in på ett extra tydligt sätt. Det är en grundkurs i företagsekonomi, och om jag inte missminner mig så tror jag att den här har lästs inte bara av datavetare, utan den här kan vara samverka med hälsovetenskap och lite annat också. Så att en spännande kurs, också lite projektform tror jag på den. Samtliga kurser, campus och distans, möjligheter på dem. De här kurserna blir ni ju då, får ni ju på köpet när ni söker den här utbildningen, förutom den här kursen i annat ämne som ni själva måste ansvara för att söka in till.
Ansökansperioden 15.3 till 15.4 har jag skrivit. Det är det generella, men 2017 ligger påsken sådan att man har valt att förlänga det till 18.4 då, så det kan vara bra att veta. Och här finns till och med en direktlänk. Har jag uppdaterat det så att den funkar? Nu ska vi se. Jajamän. Inte öppen för anmälan. Nej, ja, den där går fel. Hösten 2017 ska det vara. Just nu, eller 2018 nästa. Då är den öppen. Ja, jag ska uppdatera den länken så inte någon annan blir lika rädd som jag precis bredvid att den hade stängt. För det har den ju absolut inte. Utan då går ni in och söker. Studieort Kalmar. För er som läser på campus Kalmar. Studieort flexibel för er som väljer att läsa på distans. Och det där valet gör ni oberoende av vad ni har haft för studieplacering tidigare. Så är ni distansstudenter och är sugna på att börja plugga lite på campus, välkomna, eller tvärtom. Givetvis. Informationspasset här kommer jag ges inspelningen, ersätter jag med den här inspelningen strax. Och frågor besvaras av Jesper Andersson som jag sa. Det som kan vara värt att nämna, det är ju det här med examensordningen och att det här är en kandidatexamen. Och att nu tar vi upp graden av självständighet, kan man säga, ökar i och med att vi går från högskoleexamen till kandidatexamen. Man har ju en inbyggd progression i högskoleförordningen, och tittar man på examensmålen för kandidatexamen så kommer vi att se, och jag tror att vi kan hitta dem i och för sig om vi går in i utbildningsplanen, så står de målen listade här också. Jag kan bläddra ner hit. Centrala mål enligt högskoleförordningen. Visa kunskap och förståelse inom huvudområdet. De där är rätt så lätt, eller följer ofta med. Men den här, visa förmåga att söka, samla, värdera och kritiskt tolka relevant information i en problemställning samt kritiskt diskutera företeelser, frågeställningar och situationer. Det är alltså ni som ska visa förmågan här nu, kunna på den här nivån visa förmågan för att själva söka upp, samla och värdera den här informationen som finns. Ni kanske inte blir serverade på exakt samma sätt som ni har blivit under de första åren, utan vi lämnar mer ansvar över till er själva att faktiskt söka upp informationen och att ni tar ansvar för era egna studier. Så att det är den stora skillnaden, kan man säga, mellan årskurs 2 och 3, att ni blir mer ansvariga för era egna studier. Men det är väl det vi kan stanna vid. Ni kan själv läsa igenom målen för programmet här nere. Men tänk på att det finns en liten skillnad i just det här. Ja, nu visade jag inte igen, men jag läste ju upp den hela. Jag hade inte den på skärmen. Då ska jag fundera på vad det är fler för frågor som brukar komma här. Kan man byta ut kurser, brukar alltid komma. Ja, då ser ni ju vilka som är obligatoriska. Och står det obligatoriska här? Programvaruteknisk översiktskurs. Nej, ni kan inte byta ut den. Ni kan tillgodoräkna den om ni har läst en likadan kurs. Då gör man ett tillgodoräknande på kursen. Det är okej, men ni kan inte byta ut den. Web Intelligence, ja, ni kan byta ut den mot en annan kurs i samråd med programansvarig, alltså Jesper Andersson. Ni kan inte byta ut den där mot praktiskt gitarrspel eller någonting som inte har med utbildningen att göra, utan ni behöver hitta någonting som passar. Det kan ju vara att ni har läst någonting på G2F-nivå tidigare som ni hellre vill ha än den här kursen. Då går det att byta ut. Samma gäller praktisk agil systemutveckling. De två kurserna är inte obligatoriska enligt utbildningsplanen. Resten är det. Examensarbetet absolut obligatoriskt. Programvaruarkitekturen obligatorisk. Och även entreprenörskapskursen är obligatorisk. Så att ni måste läsa den kursen eller hitta någonting som ni kan tillgodoräkna in i den kursen för att kunna ta ut den här examen. Så är det. Och som sagt, frågor kring det, Jesper Andersson, så svarar han där. Bra att veta också är att mycket av undervisningen på årskurs 3 sker på engelska. Vi har både internationella och svenska studenter. Därmed inte sagt att inte lärarna pratar svenska. Ibland gör de inte det, men i de flesta fall så är det svenska lärare som kör på engelska. Vilket kan då betyda att ni har möjlighet kanske att kommunicera på svenska medan all information är på engelska. Men jag tror att ni är ganska vana vid det här laget, så det ska nog inte vara några konstigheter.
Det är det jag har att säga. Jag ska fatta mig kort. Jag hänvisar er att kontakta Jesper om ni har några personliga frågor. Har ni allmänna frågor och är studenter hos oss, så ställ dem i Slack, så i vår Slack-kanal, så svarar jag eller någon annan där så fort vi bara kan. Kommer ni från ett annat lärosäte och är intresserade av den här utbildningen, så ja, hoppas jag att den här informationen har varit till nytta. Titta gärna runt på webbprogrammerarprogrammet som är runt den här inspelningen, så ser ni lite vad vi har gjort tidigare och upplägget. Alla våra kurser är öppna så att ni kan titta på dem. Har ni frågor får ni kontakta Jesper då. Jag kan också säga att det kommer att vara första dagen på höstterminen, så kommer det att vara ett introduktionspass för alla er som är nya till LNU. Då är det ett välkomnande i Kalmarsundssalen eller då också livestreamat. Ni kommer att få information om detta. Efter det välkomsteventet, som jag inte rekommenderar för er som redan är student hos oss, för ni har redan varit på det där när ni började. Efter det så är det en kort programintroduktion med Jesper klockan 10.30 i sal Ny 228 eller på YouTube på Computer Science Play 1. Det står också, kommer stå i ett schema, men det kickar igång den 28.8 i er utbildning. Och den bör alla gå på oavsett om ni har pluggat innan eller inte. Och med det så önskar jag lycka till med era ansökningar. Missa nu inte sista ansökningsdag, för då hamnar man i reservpott och chansen att bli antagen är då väldigt små. Jag tror att chansen att bli antagen om man söker i tid är väldigt stora. Det är ju en väldigt nischad utbildning med väldigt speciella förkunskapskrav. Så att om inget exceptionellt händer så tror jag att de som söker i tid blir antagna. Så länge man har förkunskapskraven någorlunda i hamn. Så lycka till!